abborre och stimbeteende är rätt intressant. Det finns i abborrstimmen en hierarki i stimmen. Man har försökt mycket odla abborre och det är alltid någon som är liksom boss och står framför foderautomaten och får lite mer än de andra, växer lite bättre. Plockar du bort den individen så kommer en annan och tar över. Så att i alla fall i kontrollerade miljöer så har man sett att det är jättesvårt att få dem att växa lika, utan det är lite interaktioner i stimmet som gör att de som liksom tar den högsta statusen, de växer också bättre än de som hamnar längre ner i hierarkin.